royal dansk. Soy chokolade arbejder cookies. Du är inte här, va, Roffe? Du är inte här nere, Roffe Poffen. Vilken präktighet! Hur kunde han, den lille fisen? Jag är galen, sa han. Han ska in mig på sinnessjukhus. Rolf Allan Münstedt, sinnessjuk, haha! Vem vad är det? Vem som sa det? Westin, min chef i morse, han kallar in mig, Münstedt. Inte mindre än 4 passagerare säger att du har uppfört dig otrevligt under senaste veckan. Du gormar i mikrofonen och du försöker preja cyklister och du var en liten vase som du inte släppte på alldeles innan för Götaplatsen. Varför släppte du inte på honom? Därför att han var gaisare. Och ju du är. Var han gaisare? Ja visst. Ja. Vet du vad Westin sa mer? Nej. Jag ska sluta köra spårvagn. Och jag passar inte att köra spårvagn. Ja, som har kört spårvagn i 15 år. Ja, visst. Ja. Så ska jag gå till psykologen. Du ska gå till psykologen. Vi ska in dig på dårhuset, sa han. För du är inte klok. Nej. Ja, jag är inte galen. Nej. Det är han som är galen. Ja, visst. Jag är alldeles frisk. Så du menar att de vill spara in dig fast du är helt frisk? Ja, visst. Ja. Så är det. Aj. Det är paranoia, vet du. Du passar din tunga så du inte mister den. Du, vänta. Du, Rolf, tar det lugnt. Nu gör vi så här. Vi gör det klassiska knätestet så får vi reda på om du är knäpp eller inte. Va? Knätestet? Vilket knätest? Ja, så. Det är bara roligt. Så, va? Kom. Ja, du kan du med hemma med mig här. Så går du och sätter dig ner på stolen här. Så. Ja, kom se. Ja, så sitter jag. Sådan, ja. Fint. Ja, og så rak i ryggen. Drej ind meget. Oh, du. Ja. Og så lægger du benen i kors. Det benen i kors. Så. Ja, det var dygtigt gjort. Ja. Så. Og så tager vi den. Åh, den er god. Ja, den bliver fin. Så. Ja, bare slapp af. Slapp af. Og hvor var det med det nu, da? Jo, det skal jeg tale om for dig. Tvångströja. Madrasserad cell. Tung medicinering resten av ditt liv. Elchocker. Men sluta! Vad är det för fel ni säger? Ja, men benet ska ju rycka till. Du har ju inga reflexer. Det ska ju rycka till när jag slår till på det. Ja, men då slår du väl för långt eller för löst. Du får väl slå hårdare, snabbare. Slå till det då. Ja, okej, men det var du som bad om det. Det var inte jag. Kom ihåg det då. 1, 2. På det fjärde ska det ske. 4, 5, 6. Nej, men räkna inte, Nisse. Då är jag ju beredd på det. Du kan väl slå... Överraska mig så jag inte vet. Ja, just det. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Det rör sig inte. Vi tar andra knät och testar. Rör mig inte! Det är inget fel på mig. Jag är bara lite nervös. Jaså, jaha. Ja, visst. Du är lite nervös, visst. Du är nervös idag. Imorgon så tror jag att du är Napoleon, va? Ja, visst. Du kysser en tax och bajsar på kudden och dansar med sin pans. Ut, Nisse! Jaha, visst. Det är tacken det. För att bara skit när jag ska hjälpa till. Här ställer man upp för en kompis, va? Man bara en massa strål.